Middags, snart avspark för U19 i Ligakuppen, men innan dess Peter Wibron, lite kort, vi börjar med försäsongen, två matcher kvar innan seriestarten. Hur nöjd är Peter Wibron med Östers försäsong? Jag tycker den har varit riktigt, riktigt bra. Det har varit ett hårt jobb, men en trupp som har gjort det här jobbet på ett fantastiskt bra sätt. Vi har jobbat hårt med jobbat för att få en bra uthållighet. Jag har jobbat hårt för att få ett bra försvarsspel som jag tycker sitter bra idag. Vi är inne nu på att jobba i vårt offensiva spel, att hitta löpvägar och hitta ett bra passningsspel som ska bli bra under säsongen. Så att försäsongen har varit riktigt, riktigt bra. Vi har jobbat hårt, det har jobbat hårdare än i fjol, vad jag förstått. Begreppet borra. Peter Wibron, du som kan springa 2 mil och jonglera med 2 bollar samtidigt. Vad innebär ordet borra i Östers A-lag i år? Ja, man kan säga nästan att bara ut och köra. Nej, men det innebär att vi har löpt mycket. Vi har löpt en del utan boll. Vi har löpt mycket när vi har boll i spel. Vi har jobbat med spelövningar där det går ut på att ställa om och ha rätt långa löpvägar. Man har löpt när man har varit jäkligt trött, men ändå pushat sig lite till, för att det är det man behöver ha med sig. En match är ju ibland 95, 96, 97 minuter, och jag tror på det lag som har en bra fysik och orkar ha ett tålamod och kommer i längden att vinna på detta. Den här serien är på 30 matcher. Den kommer inte att avgöras de första 2, 3, 4, 5, 6 omgångarna. Utan det är laget som åker då bara köra på under 30 omgångar. Det är de som kommer gå längst. Vi tittar på Östers IF 2014 kontra spelmässigt 2013. Vad tror du kommer vara den stora skillnaden utifrån publika ögonsätt? Jag hoppas ju att man ser det här vi jobbar på, alltså i vårt försvarsspel, att vi är aggressiva, att vi försöker vinna tillbaka bollen så fort vi har förlorat den, och att vi lyckas bra med det. Hoppas också att vi kommer få fram mycket folk i vårt anfallsspel, vi har offensiva ytterbackar, att vi blir det laget som blir bollförande. Det är vi som ska ha mycket boll, det är vi som ska trötta ut motståndarna genom att få dem att jaga. Ja, det är väl det jag hoppas att vi kan få ut till publiken, och att de verkligen ser att vi, det är det vi har jobbat med. Ni har gått ner i antal pass här nu inför premiären. Märker man av det på grabbarna på något sätt? Ja, men vi har ju som sagt kört rätt tungt under en lång period. Vi har varit på 2 pass på gräs, och 2 pass på gräs känns nästan direkt. Det blir ett lite annat underlag och man känner sig lite tyngre i benen. Och vi märker ju här nu att vi får liksom kolla lite hur läget är i truppen, och därför har vi valt att lägga lite mindre pass nu, och kommer även att göra så under nästa vecka då, för att ha fräscha ben här till den 6 april som är startskottet för den här säsongen. Imorgon är det ju Mjällby och sedan då också Norrby. Känner du att det räcker med de här 2 matcherna innan serien drar igång, eller känner du att vi skulle haft en match ytterligare? Nej, vi har ju ett par U21-matcher också under de här 2 veckorna. Nej, jag tycker vi har haft många bra matcher, så vi har mött bra motstånd under vår försäsong. Så att, nej, där känner jag att vi har... Eller är väl förberedda när det gäller det. Det tycker jag. Ja du Peter, det är första gången i år vi kör en intervju, du och jag. Vi kände att vi skulle ha en variation. Jag går inte. Som just nu står utanför och gör grimaser.